Att vara mentor på Nektargalen innebär att man träffar ett barn eller en ungdom på någon av grundskolorna i Malmö en gång i veckan och hittar på olika aktiviteter. Vi är ju runt 70 stycken som är mentorer och som har mentorsbarn runt om i Malmö. Och det är 4 eller 5 grundskolor i Malmö som samarbetar med universitetet. Jag tycker att det är kul att vara med i Nektargalen eftersom man inte behöver sitta hemma eller bara gå på någon sport under fritiden, utan man också kan göra annat med någon annan vuxen. Jag skulle rekommendera Anna att bli en mentor i Nektargalen för att både att det ger väldigt mycket nya perspektiv och sen ja, men att få lära känna, man får en ny vän på ett sätt, och vara vän med ett barn eller få den slags relationen med någon som är så mycket yngre ger väldigt mycket glädje och man får lära känna nya sidor av sig själv och nya delar av Malmö. Så vet jag att det är många som säger att de får, man gör andra saker än vad man annars hade gjort. Det är väldigt kul. Det roliga med att träffa Johanna är att hon kommer alltid på med konstiga idéer. Och varje konstig idé tycker jag blir rolig. Jag tycker att du skulle bli en nektargalning.